Fisk, lammkött, indisk lammcurry. Jag älskar bröd. Jag älskar bröd, jag älskar lammkött, jag älskar ris. Hej allihopa, välkomna till en annan mukbang-video. Idag jag ska äta indisk lammcurry som har lagat själv och basmati ris. Det är en, jag vet inte, det är arabiska ris, jag vet inte kanske. Men det här är jättegott. Grönsaker och indisk chips som man äter med lammcurry. Och här är kallt vatten och bröd som har jag lagat själv. Jag har bakat den själv alltså. Titta. Wow, okej. Vi ska äta. Hoppas att ni ska, om ni är nya här, glöm inte att promenera på kanalen och gilla den här videon. Okej. My god, jag är jättehungrig idag. Alltså, jättegott. Jag älskar bröd. Jag älskar bröd, jag älskar lammkött, jag älskar ris, jag älskar allt. Jag älskar svensk mat också. Alltså. Jag älskar lammkött. Underbart. Titta den här. Oh my god. Oh shit. Oh förlåt. Alltså det här är jättegott. Indisk lammkött. Indisk lammcurry. Thank you.
Oh my god. Grabbar, jag åker inte mer. Jag utnyttjar. Oh my god. Ha det så bra.